I all hets nu när generation 4 kom så har jag råkat ta bort just det här avsnittet, så därför lägger jag upp det nu och det finns ingen chans att lägga in det i rätt ordning, så därför kommer det här klippet nu. Hallå på er allihopa och välkomna till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Det här kommer att vara ett jättekort avsnitt. Jag befinner mig just nu i Italien. Vid en ö som heter Sardinien, lite utanför själva Italien då, om man säger så. Och jag gick till ett nytt stopp som jag aldrig varit på, för att, ja, jag ville det. Det var på väg förbi efter badet, och så ser jag att en Togekiss är där. Så jag fångar Togekissen på direkten. Sen börjar jag gå hemåt igen, så ser jag att en Bagon dyker upp. Och sen börjar jag gå igen, och då ser jag att en Aerodactyl dyker upp. Det var helt sjukt, alltså Togekiss, Bagon och Aerodactyl på samma stopp under ungefär 30 sekunder, det var helt sjukt. Det var det jag ville säga, ha det så bra nu, like, prenumerera och kommentera, ha det gött, tja!